Jag lever ut i 100 år. Manskören typ. Han lever! Hurra! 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 Ja, vi har såklart någonting att dricka. Ni får... Hur känns det att vara, vad du nu fyller? Hur mycket fyller du? 19. Ja, det känns att vara 19. Pampor. Livet är över när man är. Det var ju så länge sedan jag fyllde 18. Så du köpte lite tårta också till födelsedagsfesten och Samson också? Åh jävlar, inte det jävlar. Kan någon till kaffe? Det var inte långt pengar först. Pengarna. Jag ska lära sig spela stopp. Tårtorna. Woho! Så lite godis till mig ute.